Tjena. Välkomna till... Ja, lite inslag och sånt. Lite inslag? Ja. Sen har vi gäst också som har en film och filmtema sånt. Filmtema och sånt. Mm. Välkommen hit. Läget. Välkommen. Är det bra? Är det bra? Tack så mycket. Ja, film. Det är ju rätt mycket med film. Mm. Det är ju liksom inte bara en genre, utan det är ju väldigt mycket blandat om film liksom. Mm. Så att... film så här allmänt. Ja. Vad har du för favoritgenre? Kek. Okej. Okay. Ja. Själv då? Jag tycker det var rätt mycket asiatisk film. Ja, det är jag också. Ja. Så att... Ja, okej. Vad har det varit så från början, eller var det någon idé som bara kom liksom spontant? Ja, lite sånt. Lite slag och sånt. Slag? Ja. Lite titel. Sen har vi film och filmtema sånt. Filmtema och sånt. Så att, Vi... Vad är du här idag för att du ska berätta lite om hur börjar hela grejen? Men piratkopierat kan man som helst göra ett piratkopierat program, piratkopierat filmer. Så det är också ett tips till unga liksom, som så slipper ni svara på någon och slipper alla mellanhänder och det är likt. Så är det klart? Absolut. Ja. Det är en bra idé. Verkligen.